kanske inte behöver. Hör du mig nu? Kan dra upp det är svårt att svara på en sån fråga om man inte Fast det inte blir undergång. Det är så här. Jag hittar rätt. Justera den andra. Så, snart. Spännande, det var alla olika. Han var på den. Funkar med Mac också ibland. Så återigen, beklagar att jag är lite sen och tack för att jag fick komma. Vi tar det i den ordningen. Mikael Hult heter jag. Lite kort om min bakgrund i det här bolaget. Jag drogs in, om man ska säga så, redan 97. Och då hette bolaget Scandicraft Systems. Var alldeles nybildat och jag jobbade då på något som heter Teknikbrostiftelsen som gick in i väldigt tidigt skede och investerade i egentligen i människor som hade spännande idéer. Och det tyckte vi att de här killarna som hade startat Scandicraft Systems hade. Jag fick då sitta som styrelseledamot för Teknikbron i bolaget från 97 till 2001. Sen gjorde jag en del andra saker. Och 2004 så hade det återuppstått i Cyber och sommaren 2004 ringde man mig och ville ha lite hjälp i en speciell fråga. Och efter ett par dagar så tyckte de norska ägarna som det var då, fyra privatpersoner, att jag skulle, eller undrade om jag kunde gå in som vd i bolaget. Och så blev det och sen var jag vd fram till 2010 och sen... Så har jag suttit som styrelseordförande fram till 1 oktober när jag av styrelsen blev tillfrågad om jag kunde gå tillbaka som vd, vilket jag gjorde. Så det är ett otroligt spännande bolag jag har följt länge. Det måste man göra med den här typen av teknikbolag. Det kan ta en lång tid. Flera som nickar också senare. Ni kommer att få en presentation av bolaget utifrån framförallt ett investerarperspektiv. Och då får ni gärna komma med elaka frågor så får jag skicka dem till Rasmus. Vi är precis mitt inne i en nyemission och jag åker, om inte land och rike kring, så åker jag faktiskt ett antal städer och berättar om bolaget för potentiella investerare. Vi är redan listade sedan ett antal år tillbaka på First North, så att en aktie kan man handla i redan idag. En liten skrytbild. Vi utnämndes häromveckan till Sveriges fjärde snabbast växande teknologibolag. Och då tittar man på omsättningsökningen över 5 år. Och jag har sagt till dem jag har träffat på de presentationer jag gjort hittills att vi avser att försöka vara kvar på den listan ett antal år. Vilket innebär att vi måste jaga på och sälja mer. Det räcker inte att man säljer lika mycket. Kort då om bolaget. Jag vet inte riktigt hur långt du har kommit här som helst. Ingenstans. Vi börjar från början. Vi har en målsättning att vi ska bli den globalt ledande leverantören och aktören när det gäller VTOL och UAV, och det hörde jag att du var inne på. VTOL är alltså vertical take-off and landing, det vill säga vertikalt startande och landande. Det kan man göra på andra sätt än med en helikopter, men vi har valt den teknologin. Och UAV är alltså unmanned aerial vehicles, eller UAS säger man också ibland, unmanned aerial systems. Och vi ser 3 stycken huvudsakliga marknader. Försvar, där det ju naturligtvis inom det finns en mängd olika tillämpningar, samhällsstöd, alltså olika former av räddningstjänst, kustbevakning och liknande. Och sen rent kommersiella verksamheter. Och de här kommer jag tillbaka till lite senare. Kort bara om principen bakom inte teknologin, men vad som ingår i ett system.
Naturligtvis helikoptern i vårt fall som ska vara uppe i luften. Men det är inte egentligen det som en kund är intresserad av. Visst, det är kul om det är någon som vill köpa en obemannad helikopter. Men framförallt är det så att man vill få upp någonting i luften som ska göra någonting. Det vill säga någon nytt och last. Oftast är det då någon form av sensorer. Men kan även vara en del annat som jag kommer till på om någon bild här. Och alltihop där ska då hanteras och man övervakas och styras ifrån någon form av markstation. Jag antar att det är de här bitarna som kanske är väldigt intressant för flera av er. Men ska vi göra som så att jag drar igenom den här och sen så borrar vi så djupt vi kan då, eller tillåter i själva farkosten och systemet. Men då har ni den övergripande bilden i alla fall av hur ett system i våran värld kan se ut. Exempel på sensorer. Ja, oftast är det så att man vill få en bild ifrån skyn på något sätt, alltså videokameror. Och här finns det bättre och bättre kvalitet och de blir mindre och mindre, vilket gör att den här typen av små farkoster som vi jobbar med kan faktiskt lyfta väldigt kvalificerade och otroligt bra kameror idag. Det finns ett företag här i stan, DSD Control, som utvecklar egna sådana som är väldigt duktiga. Och det finns andra, både svenska och internationella, som är bra på det. IR-kamera, alltså värmekameror, för att kunna identifiera saker och ting som antingen är varmare eller kallare än omgivningen. Här har vi klippt in en bild som den ser ganska dassig ut. Alltså det håller jag med om. Det ser ut som ett dåligt negativ egentligen på gamla goda tiden. Men om jag säger att den är tagen på 5 km avstånd så blir man lite mer imponerad i alla fall. Och det står en person här som är ute faktiskt och rastar sin hund som är den där lilla vita pricken. Men det är ett exempel på vilken typ av information man kan få med de här systemen. Störsändare, det var faktiskt så det här började en gång i tiden, 92, som ett forskningsprojekt på dåvarande FOA, numera FOI, tillsammans med universitetet så småningom. Man utvecklade en störsändare som man ville få upp i luften och testa. Det var för dyrt att hyra in en vanlig helikopter. Och där, då, utifrån en massa diskussioner så emanerade det i att man utvecklade en mindre helikopter, radiostyrd, och som sen blev autonom så småningom. Radiolänkutrustning, naturligtvis väldigt intressant. Och ännu mer specifikt skulle man kunna prata om mobilantenner. Om vi tar något färskt som har hänt i världen, den här otroligt obehagliga stormen i Filippinerna, där många människor lever, de är kanske begravda någonstans eller bara letar efter sina anhöriga och har sin telefon och den funkar, men det finns ingen mast som kan koppla upp dem. Det finns inget samband längre. Då kan vi med den här tekniken lyfta upp en mobilmast, en mobilsändare, om än under en väldigt kort tid. Men för att kunna få i alla fall ett samband för räddningstjänst eller räddningsstyrka och liknande. Biokemiska sensorer och andra typer av sensorer för att lukta på omgivningen, leta markminer eller leta människor eller leta annat. Laserskanner för att läsa av konturen på marken, hur den ser ut efter en översvämning eller en jordbävning och sånt. Hur den har förändrats och även samma typ av information med markradar. Och kombinerar man en del av de här så kan man få fram en otrolig massa intressant information för exempelvis en räddningsstyrka som ska in i ett område som har drabbats av en jordbävning eller någonting annat. Fördelar med våra system, obemannade helikoptersystem, ja. Det blir en lägre kostnad än bemannade system eftersom vi behöver ha betydligt färre personer som är involverade i hanteringen. Och det är naturligtvis betydligt mindre investeringar också i farkosterna. Vi kan samverka med andra, både obemannade och bemannade system, för att kunna täcka stora ytor på ett effektivt sätt. Vi är mindre beroende av väder. Vi kan starta och landa i princip i noll sikt. Vilket är svårt att göra om man har ett bemannat system. Och en helikopter tycker jag att det är väldigt kul att utföra monotona jobb timme efter timme. Det tycker inte en pilot. Vi kan dessutom göra samma sak gång efter gång. Om man vill mäta en förändring kanske över tiden på en skogsareal eller någonting annat så kan vi mäta den. Eller vi ska mäta förändringen på en deponi som är Gärsta som måste göras 2 gånger per år. Så kan man göra det med de här systemen på ett effektivt sätt.
Och vi behöver inte ta paus annat än för vanligt underhåll och bränslepåfyllning. Lägre driftkostnader, mindre strukturer, vilket också ger betydligt mindre miljöpåverkan. Och eftersom vi jobbar med helikopterteknologi så behöver vi inte några start- och landningsanordningar, alltså startbanor eller katapulter, fångstnät eller landningsbanor, utan vi kan starta från en parkeringsplats som en gräsplätt eller någonting liknande. Och en annan fördel då med helikopterteknologi är att vi kan ju operera precis den fart som vi vill. Vi kan flyga i 2 kilometer i timmen över marken om det skulle erfordras. Vi kan flyga en decimeter över marken om det skulle erfordras. Vi kan flyga nära en fasad om man vill mäta den eller titta in eller vad det nu är man vill göra. Eller andra saker som kräver att jag rör mig i en hastighet som ett flygplan aldrig skulle klara av. Ni får komma med frågor under tiden. Så ser jag om jag tar dem eller också bollar dem till senare. Återkommer till de här 3 marknaderna som jag nämnde inledningsvis. Försvar. Någonting som har blivit mer och mer intressant är att operera från fartyg. Och det är inte hangarfartyg utan ifrån betydligt mindre fartyg. Både för militära ändamål och för civila ändamål. Militären har ofta skydd eller behov av skydd för konvojer och transporter. Vi har styrkor i Afghanistan som har behov av att kunna få någon form av skydd. Både att det är någonting som besiktar sträckan vi ska färdas efter i förväg. Och där upptäcker man kanske då att den där stenen som ligger vid vägen, den fanns inte där för en vecka sedan. Det kanske inte är en sten, det kanske är en bomb. Eller någonting annat, någon förändring. Och sen också perimeterskydd för militära baser och andra baser som jag kan återkomma till också alldeles strax. Civila, då pratar vi kustbevakning, räddningstjänst. Ja, vi tar den då. Nej, jag bara nyfiken, du kan väl säga hur stor lång flygtid du har och vilken last den tar. Och så man vet ungefär. Du ligger 5 bilder före. Jag kommer till alldeles strax. Ja. Här ser man i alla fall storleken på den. Den är drygt 3 meter lång. Civila ändamål, gränsövervakning, identifiera smuggling, skydd mot pirater. Adenbukten är ju populärt just nu. Eller, intressant. Övervakning av räddningsuppdrag, skogsbränder. Hade man haft den här typen av system nere i Italien så hade man kanske kunnat se de här överfulla flyktingbåtarna innan de sjönk och därigenom också undvikit att det hände mänskliga tragedier. Och sist men inte minst då kommersiella ändamål. Inspektion av kraftledare brukar alla säga när man pratar om den här typen av system. För det kan man göra på ett väldigt effektivt sätt jämfört med bemannade system. Och där har det också hänt en del tråkiga olyckor över åren med helikopter som har flugit för nära kraftlinjen eller flugit in i träd eller liknande under tiden de har inspekterat. Det är otroligt tröttande att sitta och flyga efter en sån kraftledning. Kan jag tänka mig, jag har aldrig gjort det själv. Mätning av soptippar. Alla deponier i Europa måste mätas 2 gånger per år. Hur de växer till och hur de sätter sig. Dessutom måste även gruvtäkter, alltså dagbrott, grustäkter och liknande mätas. Det skulle man kunna göra på ett effektivt sätt med den här typen av teknik också. Geofysiska undersökningar, alltså leta efter olika mineraler med speciella sensorer då. Och spaning under särskilt svåra yttre förhållanden. Och då halkar vi över i Antarktis. Jag tänkte visa en liten kort film här. Då måste jag sparka igång den. Så. Hoppas jag. Det här är då taget för ungefär 2 år sedan. Vi hade ett uppdrag att tillsammans med norska kustbevakningen utveckla eller hjälpa dem att utveckla system för att identifiera oljeutsläpp i vatten och även identifiera människor som ligger i vattnet. I takt med att isarna smälter så har det blivit mer och mer intressant att exploatera oljefyndigheter uppe i de här regionerna. Nackdelen med det är ju att miljöeffekten vid ett oljeutsläpp blir ju så pass mycket större än om det skulle ske på en del andra ställen i världen. Så det var huvudskälet till varför man ville använda det här.
Det är en helt autonom, alltså automatisk start i ultrarapid visserligen. Här går det i vanlig fart. Och då har helikoptern ifrån den här markstationen som ni såg tidigare fått instruktioner om att det är här vi är. Det är dit du ska flyga och du ska göra det på det här sättet, flyga den här vägen. Så nu beger den sig då ut på uppdraget och fram till den position där den ska bora. Det var ganska knepiga vindförhållanden som ni ser. Bitvis över 20 sekundmeter. Uppdraget i det här fallet då, där i helikoptern, är att spana mot ett fartyg. Här kommer en inklippt bild. Nu är det inte i realtid, för den där är då när den förflyttade sig. Men ni ser ändå hur stabil bilden är. Och det är ju då för att det är avancerade gyrofängda kameror som klarar av även stora vibrationer och små vibrationer naturligtvis. Och beroende på hur mycket pengar man har så kan man få en fantastiskt fin kvalitet på de här bilderna. Och nu har vi växlat över till IR, där vi då kan identifiera fartyget som är lite varmare än vattnet. Och här är vi placerade då på däcket på en båt. De där återkommer jag till. Det är en del i ett landningssystem som vi håller på att utveckla. Och efter uppdraget så landar vi antingen där vi utgick ifrån eller landar på en annan plats som är förutbestämd. Och i det här fallet också då helt autonomt. Och där känner då helikoptern av hur långt den har kvar innan den ska ta mark. Så, då går vi vidare. För ungefär 2 år sedan så uppmärksammades vi av en av... Yes? När den ska landa där, vad använder den för att mäta avståndet till marken? Det är en IR-lasersensor och GPS. För 2 år sedan knappt så uppmärksammades vi av en av de ledande försvarstidningarna i världen, Defense News, som såg oss som visserligen då en liten dvärg för närvarande, men med en stor potential att kunna bli en stor aktör på den här marknaden, faktiskt över hela jorden. Tittar vi då lite mer på marknaden. Den marina förutspås en väldig tillväxt. Och vi är ju här nu och vi kan se att intresset för marina tillämpningar har ökat dramatiskt under de senaste åren. Dock är fortfarande särskilt många affärer, men de kommer så småningom, det är vi övertygade om. Tittar vi på civila och kommersiella tillämpningar i Europa som ett annat snitt av marknaden, så ser man även där då att här 2013-2014 så har man förutspått att det ska ta fart. Jag var i Stockholm idag och gjort en presentation och på vägen ner så träffade jag en kollega i branschen, Lennart Sindahl, som är vice vd på Saab. Och vi sa att de där diagrammen de ser ju alltid likadana ut och ju längre bort desto högre staplar. Och både han och jag har ju varit i den här branschen ganska länge nu då, så att, vi är rätt luttrade. Men jag tror faktiskt på att det är så att det tar fart här nu. I det här fallet så är det mycket myndighetsutövningar här, det här gråa fältet eller vad det är för någon färg. Alltså kustbevakning, räddningstjänst och liknande. Ren brandbekämpning har fått ett eget fält. Energisektorn, det är ju lite grann kopplat till det vi såg i filmen här då med bland annat oljeletning och inspektion av oljeplattformar och liknande. Miljöaktiviteter, miljöobservationer, ganska liten tillväxt. Skog, jordbruk och liknande förutspås en hygglig tillväxt och kommunikationer bort var bara en liten nisch då. Ja? Vad är nytillkommen verksamhet och vad är ersättningsverksamhet i det här? Det kan inte jag redogöra för. Nej, men det borde du kunna göra om du ska visa vad du sysslar med. Jag menar, en framtids... Vad heter det? Studie som den här. Borde ju säga att okej, den här verksamheten finns, den kan ju effektivare. Mm. Den här verksamheten finns inte idag därför att vi kan inte göra det. Du borde alltså veta ungefär vad som Och då kan jag ju gissa.
Men jag vet inte, vi har ju lutat oss mot Frost & Sullivan som är ett stort marknadsundersökningsinstitut. Att idag så sker det en hel del av det här, fast med bemannade system. Men det intressanta är ju, det är ju två saker som är intressant, precis som du berör då. Det ena, vad kan vi ersätta med den här typen av system? Och vad ger det för nya möjligheter att göra saker som man inte har kunnat göra med tidigare system? Men den informationen har inte i det här. Ursäkta att jag diskuterar det här. Säg till exempel, vad heter det? Kustbevakning. Alltså kustbevakningsflygplan är ju något helt annat än det här. Där talar vi ju alltså om operationstider på 10-12 timmar. Och ibland tror jag att det flyger mer än halvtidsbundna eller något sånt. Det kan vi tänka. Sex timmar. Så att det är, man har sådana här siffror som du säger själv, det kan man diskutera. Ja. Och det gäller ju att ha lite på fötterna om man vill säga att vi kan göra så här och så här och så här. Ja, men det här är ju rätt mycket också idéväckare, så vi går inte ut och säger att vi gör det. Vi säger att det här skulle man kunna göra med systemen. Så att jag är med på vad du menar, håller med dig. Men jag tror att om vi tar kustbevakningen så är det så att en del av de uppdrag som man gör idag skulle man kunna göra med det här. Det kommer fortfarande krävas en hel del bemannade saker, framförallt när du ska täcka stora ytor. Då är det inte så idealiskt, i alla fall inte med en helikopter. Men du skulle kunna göra det med en obemannad flygplan istället för att ta folk som sitter uppe i farkosten. Men genom att du kan operera med betydligt mindre saker så kan du också göra saker som du idag inte gör. Eller du kan göra det effektivare. Så det öppnar ju upp nya möjligheter också. Men det är bra att du väcker frågan. Ja, får jag titta på det där? Ja. Vad är det för EU-regel eller lag eller kommande grej som gör att brandbekämpningsstängningen är drastiskt 2018? Jag har också ställt mig den frågan, men jag har inte grävt mig ner i undersökningen. Den är lite märklig. Jag tror man ska ta alla med det diagrammen med väldigt stor nypa salt. Oaktat detta då, så om man kokar ihop vad de ungefär prognostiserar till 2020, så pratar man om en marin marknad för UAV:er på närmare 5 miljarder kronor årligen. Där vi och andra tror att ungefär hälften av den kan vara nåbar med helikopterbaserade obemannade system. Och tittar vi på den civila sidan, den årliga marknaden på ungefär 3,5 miljarder. Och där samma antagande ligger, alltså ungefär hälften av det är nåbart och användbart. Eller tillämpbart då, med vetobaserade lösningar. Så att ungefär 4 miljarder årligen bedömer baserat på, inte bara de här diagrammen som jag visade, utan även andra då, att marknaden är för obemannade system och helikopterbaserade sådana. Och vi har satt upp målsättningen att vi ska ta ungefär 30% av den marknaden, det vill säga om 5-6 år så ska vi omsätta en dryg miljard. Och vi ska kunna tjäna bra med pengar på det också. Vi vet vad vi kan ha för marginaler och då vet vi också vad det kan bli på raden längst ner. Då kom vi in lite grann på det här med produkter och prestanda. Och där kan Erasmus gå in lite djupare sen också då. Det vi använder är en tvåcylindrig tvåtaktsmotor. Det låter ganska precis som en snöskoter ungefär. De flesta har hört den. 55 hästar. Den finns i två versioner. En för bensindrift eller drift med bensin. Och en med så kallad heavy fuel som är mer samlingsbegrepp då, på flygbränsle och diesel. Och det finns en del varianter på det. Och då justerar man motorn beroende på vilket bränsle man ska ha av de här i heavy fuel-familjen. Längden exklusive blad är 3,2 meter. Tom, det vill säga utan nyttolast och utan bränsle, så väger den 120 kilo. Vi håller på med ett Beach 2014-program på den så att vi ska få ner vikten en del. I takt med att elektroniken går att miniaturisera ytterligare och en del andra effektivare konstruktioner. Och vi kan lyfta med den här teknologin vi har idag 180 kilo totalt, inklusive farkosten själv. Och det är väl att vi har 60 kilo som vi skulle kunna fördela på nyttolast respektive bränsle. Och vill vi flyga länge eller vill vi ha någon tung eller flera tyngre sensorer, får vi göra en avvägning där. Och en behaglig marschfart, driftekonomiskt, är 90-100 km i timmen. Och vi kan gå upp mot 4000 meters höjd. Och med fulla tankar så kan vi flyga i 6 timmar. Å andra sidan kan vi inte ha särskilt tunga sensorer med oss då.
Men som jag sa tidigare då, de blir mindre och mindre med bättre kvalitet. Två mot, ja. Inom vilket område får du nog, kan du utnyttja en axel? Det var en väldigt bra fråga. Då är det som så att regelverket idag tillåter inte att man flyger med obemannade system i kontrollerat luftrum. Det gör att vi hänvisade primärt till försvarskunder under de närmaste åren. Det vill säga de äger luftrummet där man opererar, om det nu är Afghanistan eller ett övningsområde. Det pågår ett arbete att förändra det här regelverket, och det räknar man med kommer 2015. Där man då ska kunna operera de här i kontrollerat luftrum. Och det kan Rasmus mer om också då. Du skakade på huvudet eller nickade du eller? Jag jobbade ungefär med det här för 15 år sedan. Då låg det också ett par år framåt. Ja. Så såg man att det skulle kunna finna tillstånd. Jag tycker inte det har hänt speciellt mycket. Jag tror att det är så här att de stora drakarna, inklusive våra kollegor på andra sidan ån då, de börjar få fram sina system. Då ser man till att regelverket också ändras. Det ligger inte i någons intresse, annat än vi små skuttar då, att det skulle vara ett annat regelverk. Så cyniska är jag. Kraven kommer bli väldigt, väldigt stora. Förlåt? Kraven kommer bli väldigt, väldigt stora. Helt rätt. Det finns två moder som helikoptern kan opereras av en kund. Det normala är då autonomt, alltså helt datorstyrt, kontrollerat av systemet själv. Och sen kan operatören använda ett assisted mode, det vill säga att man kan gå in och under ett uppdrag förändra i uppdraget eller beordra den att göra någonting annat. Man kan alltså flytta på den i rymden manuellt med en joystick. Men det normala är ju att den har fått ett förprogrammerat uppdrag som den ska genomföra. Ja, det är en utbildning som jag tror Rasmus kan... Ska du ta det direkt kanske? Ja. Vad är det för krav för att få manövrera en sån här? Var frågan. Det finns många olika krav beroende på vem det är som opererar dem. Vi opererar ju de här nu då hos våra kunder ofta för att de lyckas inte få till sina tillstånd själva, utan det som vi gör är att vi genomgår en särskild UAV-PPL, alltså Private Pilot License-bit, där vi går igenom teoribitarna. Och sen så har vi då samarbete kan man säga med Transportstyrelsen, så vi diskuterar igenom med dem. Så att man får göra ett prov och visa att man är lämplig att operera farkosten. Så att vi har egen intern utbildning, vi har PPL-teori och sen så har vi ett godkännande från Transportstyrelsen. Det är det som vi har här idag. Jag pratade lite tidigare om det här med räddningsinsatser, och det här är en vision vi har, det är ingen färdig produkt. Alltså att vi tillsammans med andra och helst då svenska företag skulle utveckla Rapid Response Unit som MSB, som är myndigheten i Sverige som är ansvarig för våra insatser i katastrofområden, skulle kunna köpa på sig och ha förberett för att när det händer någonting någonstans, vilket vi vet att det alltid kommer att göra, så kan man väldigt snabbt få ut de här systemen på rätt ställe. En av våra konkurrensfördelar, relativt framförallt den största av våra konkurrenter, är att vi är väldigt flexibla när det gäller att kunna, snabbt kunna byta nyttolast. Deras är fast integrerade i sin farkost. Så vill man flyga med en kamera, vill man kunna ha en markskanner, vill man kunna ha en radio eller en mobilantenn, så måste man ha tre farkoster för det. Vi kan göra allting med en och samma genom att vi byter sensor. Och det här är då ett kit som skulle vara helt färdigt och komplett med både bränsle och verktygssatser, reservdelar och liknande. Jag nämnde lite grann om att vi håller på att utveckla ett system för att operera från fartyg, kunna starta och landa. Och det var den lilla pucken som ni såg på fartyget på den förra filmen. Vi jobbar med det här tillsammans med bland annat ett företag som heter Astrum, som ingår i ADS-koncernen. Vi har gjort en liten animering, eller de har gjort en animering snarare på, tillsammans med oss. Och hur det här skulle kunna se ut. Och det är ju så att
Hangarfartyg kan man ju operera från. De rör sig bara i två plan. I ett plan ska vi säga kanske. Framåt på något sätt. Medan ett sådär lite mindre fartyg, det gungar och kränger och rör sig efter vågorna. Vilket gör det betydligt svårare att operera. Framförallt om man ska starta och landa autonomt. Här ser ni då att när den kommer tillräckligt nära så såg ni en sfär som är uppspänd här. Och då känner den av de här, i det här fallet 6 stycken sensorer. Som alla talar om var de är någonstans. Och helikoptern kan då relativt, de räknar ut exakt var man är någonstans och exakt var fartyget är. Och vart den ska landa någonstans. Och den känner själv av krängningen också då naturligtvis på fartyget. Så att den kan gå ner och låsa fast sig vid rätt tillfälle. Ni kan gå på YouTube och titta på helikopter som har försökt att starta eller landa på en del fartyg. Med ganska förödande konsekvenser om ni vill se problemen kring det här. Det här är inte färdigt. Vi håller på att utveckla det. Och vi har patentsökt ett antal delar i konstruktionen. Det här är en annan applikation. Som kustbevakningen bland annat ägnar sig åt. Man har fått larm om, eller man har själv sett att det är ett fartyg som håller på med någonting någonstans där man inte får göra det. I det här fallet så börjar man med att identifiera vilket fartyg det är. Och så småningom så ser vi också då att man dokumenterar vad det är för, som det här fartyget gör, nämligen att man håller på i det här fallet att tvätta sina tankar olagligt eller olovandes. Och det görs med bemannade system idag, där ska man kunna göra tätare, oftare och kanske effektivare också med komplement med autonoma system. Återkommer till de här tre marknaderna då. Hur har vi tänkt att försöka ta dem? Ja, när det gäller större försvarstillämpningar så inser vi att vi är ett litet företag som kanske inte ens blir trovärdiga i ett större en större kunds sammanhang. Därför har vi valt att jobba tillsammans med ett antal systemintegratörer, stora aktörer runt om i världen som utvecklar, baserat på vår plattform, utvecklar egna system. Jag återkommer till dem vi jobbar med. När det gäller mindre försvarstillämpningar, där tror jag att vi kan ta en del av affärerna själva. Och när det sedan gäller samhällsberedskap, kommersiella tillämpningar, så kan vi både själva erbjuda lösningar där och tillsammans med andra. Så beroende på vad det är för typ av applikation så kanske vi vill gå ihop med ett företag som är dominerande eller en stark aktör på just ett speciellt segment. Jag har en fråga. Ja. Du pratar om att ni efterfrågar dem själva hos kunderna. Liksom. Och skulle gå jättebra om ni säljer hur många som helst, då skulle man klara av att operera dem. Vår affär är inte att driva tjänsten åt kunderna. Utan vi utbildar kundernas personal till att operera dem. Nu stänger de museet, men det är kanske okej. Lite kort, unique selling points. Servicevänlighet. Där påstår vi att vi är klar detta. Det är extremt enkelt att serva och underhålla farkosten ute i fält. Vi kan byta allt på farkosten. Vår huvudkonkurrent som är ett österrikiskt bolag som är störst idag på marknaden. Där måste man skicka tillbaks helikoptern efter var hundrade flygtimmar till fabrik. Och det blir besvärligt om man är ute på ett fartyg i Indiska oceanen och gör olika bevakningsuppdrag att transportera tillbaks den där var hundrade timme. Ja, framförallt är det våra systemintegratörer som vi jobbar tillsammans med som själva ute i fält gör service och underhåll på systemen. Så det har vi kunnat se. Vad tillverkas någonstans och vilken seriestorlek har det byggt? Jag kommer till det. Okej, alltid kommer till det. Ja, men du ligger före mig. Nej, det är ingen fara. Det är bara bra.
Flexibilitet, som jag har nämnt, och så kan vi väldigt enkelt byta nyttolast på farkosten. Och också det är ute i fält. Så att man kan ha flera olika typer av sensorer, men en och samma farkost. Och det gör också det att vi blir extremt prisvärda. Eller vi har alltså ett kostnadseffektivt system. Och dessutom när det gäller produktionen och konstruktionen så använder vi oss av industrikomponenter. Och är inte helt baserade på flygindustrin i det här fallet då. Vi kör lite grann under radarn om man får använda det uttrycket. Saab, som ju är ett extremt duktigt och avancerat företag, har ju tillstånd att utveckla bemannade system. De måste följa samma regelverk när de tillverkar obemannade system. Vilket gör att det blir lite dyrare för dem, milt sagt, att ta fram den här typen av system. På gott och ont. Det var en fråga någonstans. Jag tänkte på servicevänligheten som du hade som översatt. Vad krävs för formell behörighet för att få servern? Finns det några regelverk kring det nu? Ja, vi har ju krav på de personer som ska serva. Det vill säga vi utbildar dem. Och då måste man ha en viss grundkompetens. Då. Men i princip skulle man kunna säga att du behöver vara helikoptermekaniker. Okay. Mer eller mindre. Det är ungefär samma sak där som med att vara markstationsoperatör. Vi har en intern utbildning och sen så måste man godkännas av Transportstyrelsen när man har gått igenom det. Men där saknas det ju, där behövs det inte krav på PPL eller liknande. Inte heller på att vara helikoptermekaniker, utan det är vår interna utbildning. Då kommer vi lite grann till våra samarbetspartners. Och den största när det gäller potentialen på lite kort sikt är det här företaget, ett amerikanskt, AeroVironment. De har levererat över 22 000 UAV-er och väldigt många av dem till amerikanska försvaret. Så man har levererat 85% av amerikanska försvarets UAV-er. Men inte de här som ni läser om i media eller ser på tidningar, drönarna. Utan de har betydligt mindre system som är handhållna. Man kastar iväg den och används alltså för att titta i närområdet. Där en tropp befinner sig för att kika bakom kullen. Lite slarvigt uttryckt. Men ett väldigt snabbfotat bolag med nästan 1000 anställda. De kom till oss för 1,5 år sedan. Därför att amerikanska utrikesdepartementet, Department of State, hade aviserat att man ville köpa in tjänsten att få an eye in the sky vid sina beskickningar runt om i världen. Så att det som hände med ambassaden i Libyen inte skulle hända igen. Alltså att den blir stormad och ambassadören mördad. Och man har budgeterat då $1 miljard för den här tjänsten över 5 år. Och det är klart en otroligt stor affär som inte bara AV är väldigt intresserad av. Så de kom till oss och vi inledde en väldigt stark relation för 1,5 år sedan. Och då var det aviserat från DOS, The Department of State som de heter, att under förra sommaren så skulle man genomföra demonstrationsflygningar. Det där flyttades fram och flyttades fram och flyttades fram. Och slutligen kunde vi genomföra, eller fick genomföra snarare, flygningar under en vecka i februari. Och då var det vad jag förstår 3 konsortier som var med, hade varsin vecka. Och i de här 3 konsortierna så var det 2 helikoptertyper. Och båda är från Linköping. Vilket ju vi kan vara lite stolta över. Och då brukar jag få frågan, ja men amerikanerna själva då, har inte de sådana här system? Ja, de kör amerikanskt, det vill säga bigger is better, tror de. Det finns stora obemannade helikopter. 2 stycken, en heter Hummingbird och den andra heter Firescout. Men då tappar man hela den här finessen med att ha ett litet effektivt system som inte kräver eller som kräver då mycket underhåll och hela den här serviceapparaten. Det vill säga det enda man har tagit bort är piloterna, men allt det andra är kvar. Med de här systemen som är så pass små som de är då, så kan man ju skala bort väldigt mycket av infrastrukturen och därmed också kostnader. Och det är det som de nu har börjat upptäcka att det är intressant. Men vi är bara 3 företag på världsmarknaden idag som är ute på den kommersiella marknaden. Vilket är i den här storleken. Vilket är
väldigt intressant. Och som sagt, två av dem är i Linköping och vi har sålt teknik till Saab en gång i tiden för att de skulle komma igång. Tänkte om Air Environment, kommer de ha er återförsäljare då? Ja, de bygger ju ett system där våran helikopter ingår som en plattform och därigenom blir de våran återförsäljare. Om det finns en risk att era fan försvinner på det, att det blir de som får i amerikanernas ögon att det är de som är uppe. Ja, det kommer de säkert att trycka på, men i avtalet så kan de inte göra det. Men vi kommer till en liten grej jag ska peka på när det gäller det. Det här är då en liten film ifrån ett testfält i Utah. Dugway heter det. Det är vansinnigt varmt på sommaren och svinkallt på vintern. Här ser ni hur pass enkelt man kommer åt hela farkosten. Man släpper av kåpan som består av två delar och kan alltså då komma åt precis allting. Och väldigt enkelt byta payload, byta olika komponenter på den. Och som ni såg, två personer kunde bära. Det här var, eller höll på att bli, en politisk kontrovers. Man sätter inte en annan flagga ovanför den amerikanska. Vi löste det genom att vår svenska flagga blev lite mindre. Men det är lite grann på den nivån. Alltså det är, finns det så finns det i USA, annars finns det inte. Och ibland får vi kanske försöka spela mer i det då. Och där såg ni markstationen, operatören och den personen som opererar nyttelasten. Återigen här nu en helt autonom start. Och nu är de väldigt hemliga av sig, så att det enda vi får visa är faktiskt start och landning. Vi kan inte visa det uppdraget som genomfördes. Men här kan ni nog se de markstationer som man använder. Det är ganska oländigt terräng och en del säger att det påminner om bland annat Afghanistan. Återigen en helt autonom landning. AV har tillfört oss otroligt mycket kunskap genom det här samarbetet som vi inledde då för 1,5 år sedan. Så att vi både som företag och som produkt så har saker blivit väsentligt bättre. Då går vi vidare till nästa samarbetspartner. Och det är ett bolag som heter Cassidian som ingår i EADS-koncernen. EADS är världens näst största flyg- och rymdindustri. De äger bland annat Airbus, som ni känner till. De äger världens största helikoptertillverkare, Eurocopter. De äger Astrium, som utvecklar den lilla lådan som vi använder för vårt landningssystem. Och här ligger Cassidian då. Och då kan man tycka, varför är inte Eurocopter som har utvecklat eller inlett det här samarbetet? Ja, de drog slutsatsen som vi trodde Saab skulle göra också när vi sålde teknik till dem, att det här blir alldeles för dyrt om ett stort företag ska utveckla den här typen av liten teknologi. Men Cassidian tyckte det, att det här ska vi inte låta Eurocopter göra, för det kommer att bli för dyrt, för då måste det in i deras regelverk och då blir det en stor apparat. Där vi utvecklade en demonstrator till Cassidian för att de skulle kunna visa upp för potentiella kunder att det här är något vi skulle kunna erbjuda om ni tycker att det är intressant. Den vann inte designpriset i året, men vi kan väl skylla på att vi fick inte heller ta del av utformningen av den. Här kommer också en liten film som Cassidian har gjort. Återigen, här ser ni hur pass enkelt hela innanmätet öppnat då. Här bak är nytt då, last och flight control system och sådana saker. Här har ni en av de två tankarna. Här framme sitter motorn. Och i det här fallet vill man också prova ut ett länksystem som man har utvecklat. Jag vet inte om det är det som klarar 20 mils räckvidd eller om det är lite osäker på det. Ett litet helikopterperspektiv på en helikopter. Och här sitter också en nyttolast, den svarta kulan där är då en kameragimbal. Då går vi vidare och tittar på vår tredje samarbetspartner som vi har haft längst relation med. Indra, ett stort spanskt företag, stor koncern. Som jobbar med säkerhet, försvar, transport, trafikledning. De har levererat stora delar av flygtrafikledningssystemet i Europa.
Och sen har vi en del andra saker också då. De närmade sig oss för ett par år sedan efter att spanska marinen hade aviserat att man ville se till att utvecklades den här typen av system som kunde operera från en ny fartygstyp som man avsåg att ta fram som kallas för BAMS. Och vi har haft nu en relation med dem i 3-4 år är det väl. Och de gör väldigt mycket av systemintegrationsarbetet, vi levererar plattformen. De har också gjort en liten reklamfilm här, eller vad vi kallar det, promotionfilm. Nu har vi inget ljud. Marcus väntar jag upp här. Men det blir lite fånigt. Det blir lite mer fart på det med ljudet då. Men och är ni snabba så kommer ni se ett antal parametrar på den här som de marknadsför. Rotordiametern till exempel 3,3. Den här är alltså något längre än våran standard. Lite grann vad den är uppbyggd av. Att den har heavy fuel och även bensindrift om man vill det. Den här är en mer animering. En markstation där då. Ground control station som varför man opererar farkosten. Och i det här fallet så är det då olika typer av sensorer som man animerar här för att kunna visa på olika användningsområden eller olika teknologier snarare för att i det här fallet då mappa upp en terräng. Det här pratade vi om lite grann tidigare, att den måste kunna kännas igen av bemannade farkoster och även då av fartyg för att man ska kunna både identifiera varandra och i fartygets fall då även kunna kommunicera med den. Redundans när det gäller datalänkarna och man har även håller på med en handover-funktion så att man kan flytta över kontrollen från en markstation till en annan. De utvecklar ett eget system för att landa och starta ifrån fartyg. Där är vi inte inblandade. Kommer lite mer animeringar här alldeles strax. Där ser man en bild från markstationen med farkosten och sådana här waypoints, det vill säga där man i förväg har lagt in instruktioner att vid waypoint 55 så ska det gira styrbord så många grader. Och det kanske du kommer in på lite mer eller kan göra? Kan. Ja. Och här är den här handover-funktionen, alltså kan kontrolleras sen så från en markstation kan man ta över den till en annan. Och i det här fallet då för att landa sen på fartyget. Ja. Ett antal exempel på tillämpningar där jag visat en del eller nämnt en del tidigare. Vi kan väl göra så att vi går vidare. Så, kommer lite grann på tråkiga siffror. Det behöver ni inte titta på. Jag tänkte hoppa över dem. Är det någon som är intresserad så har jag några memorandum med mig. Det vi kan visa på i och för sig då, som ju är kul naturligtvis, gjorde att vi blev utnämnda till Sveriges fjärde snabbast växande teknologiföretag, det är att vi har en ganska kraftig omsättningsökning. Nu är det stora affärer, ett litet bolag, så blir det lite svajigt. Så 2010 omsatte vi 18, 2011 knappt hälften då, 7,5. Och sen i fjol 2012 15,9, första halvåret i år drygt 31 miljoner. Och som jag sa tidigare, vi har en målsättning då på att om 5-6 år kunna omsätta 1 miljard. Och vi måste upp i ett antal 100 miljoner i omsättning för att vi ska kunna ha en stabil verksamhet och kunna bli en aktör också som större kunder kan räkna med som en långsiktig partner. Balansräkning kan vi hoppa över. Och avslutningsvis då, några ord om den företrädesemission som vi är precis mitt inne i. Och där ni, det kanske så att det är någon som redan är aktieägare, men där ni då har möjlighet att teckna er för aktier. Och i det fall man är aktieägare så får man för varje 8 aktier rätt
att teckna två nya aktier. Plus att man får också en teckningsoption som man inte alls betalar någonting för. Och två sådana aktier, de kostar 16 kronor. Så att priset är 8 kronor per aktie. Jag tittade på börskursen för en liten stund sedan, så låg den 11 kronor ungefär. Så att det ligger en bra bit över teckningskursen, vilket ju är positivt. Och är det så att man inte är aktieägare men vill säkerställa att man kan få aktier, ja, då kan man köpa uniträtter som handlas just nu också då på börsen på First North. Så, för att så snart jag har 8 uniträtter så får jag en, eller 8, hur ska jag se det här? Så snart jag har 8 uniträtter så kan jag då få rätt att teckna en unit, och en unit ger mig då rätt att få 2 aktier och en option. Emissionen börjar 21 november, stänger den 9 december, och vill man som sagt köpa uniträtter så kan man göra det fram till 4 december. Sen är de värdelösa. Och vi räknar med att ta in ungefär lite drygt 20 miljoner. Och när det gäller den här teckningsoptionen som man får gratis, så ger den rätt att om ett drygt år teckna ytterligare då en aktie till priset av 12 kronor. Ligger då kursen över 12 så är det ju en plusaffär. Och den optionen, den kommer jag ta en handel med under året fram till teckningstiden, eller till och med teckningstiden. Så att om man vill göra sig av med dem, så, eller om man vill köpa dem, så går det också. Avslutningsvis ändå, tittar vi lite grann på aktien, så är det ju ett litet bolag. Och vi hypas en hel del på olika sajter emellanåt och bäsas emellanåt. Och de här spikarna har då kommit när vi har annonserat de här samarbetena med de tre samarbetspartnerna som vi har, som jag nämnt lite grann. Och vår förhoppning och ambition är naturligtvis att vi ska kunna ha en betydligt bättre utveckling än då hela börsens index. Så, för att summera det hela då. Vi har en målsättning att vi blir globalt marknadsledande. Vi ser en marknad som olika sådana här forecastinstitut bedömer kommer att omsätta ungefär 4 miljarder om 5-6 år. Vi har mycket goda bruttomarginaler tack vare den konstruktion vi har och den prisbild som finns på marknaden. Så vi räknar, och det finns också en väldigt lönsam eftermarknad. I branschen så räknar man med att det är ungefär gånger 3. Så säljer vi en helikopter för 1 miljon dollar, vilket är ungefär ett normalt pris med någon hygglig sensor, så är eftermarknaden 3 gånger det. Som vi kommer att kunna ta en ganska stor del av. Naturligtvis kommer våra partners också att ta en del av det. Vi är väldigt kostnadseffektiva i vår organisation. Vi står inför marknadsgenombrott och vi har en stor tillväxtpotential framför oss. Så det, som jag sa inledningsvis, det blev lite, eller ganska mycket finansiellt prat och marknadsprat. Eftersom vi är mitt inne i den här. Då. Men det var därför jag tog med mig Rasmus, så att vi kan gå över till mer tekniska frågor i den fall ni har det. Men ni får gärna ställa frågor nu. Och fler frågor till mig, eller om vi skulle komma upp så... Ja, kul. Så byter vi presentationen. Visst. Ja, det var ju en betydligt mer djuplodande genomgång av företaget och de finansiella bitarna än vad jag hade i min presentation, kan jag säga. Och det var bra det då, att vi kunde ta det på det sättet. Då hoppar jag över de här inledande bitarna om vår historia, gamla kunder. Här däremot vill jag kanske göra ett litet nedslag. Vi har ju en lång historia av utvecklingen av den här farkosten. Det började ju som forskning på universitetet, som Mikael sa. Och ett samarbete med FOI för att hålla en störsändare upp i luften. De första generationerna var väldigt enkla, som var på väldigt mycket prototypnivå, och de byggdes då av företaget Scandicraft
när Scandic Craft ombildades så bildades företaget Cibarro. Och då fick vi en kund i den Förenade Arabemiraten. Och då började ju kommersialiseringen på ett helt annat sätt. Och det ser vi då i hur helikoptern såg ut efter det. Det här är alltså då Apeat 55 som är de här föregångarna till vår nuvarande produkt Apeat 60. Från Apeat 55 så hade vi ett samarbete med Saab. Och den helikoptern då minnade ut i Skeldar. Och efter det så har Apeat 60 och Skeldar tagit två helt olika vägar. Så att det är ju två stycken helt olika helikoptrar idag. Och det gör ju att vi under kåporna så ser det väldigt, väldigt olika ut. Men när man kollar på prestanda och vad man gör med de här helikoptrarna så är det ju konkurrenter. Vi är ju då inte direkta konkurrenter till Saab och Skeldar i och med att vi jobbar med våra samarbetsbolag som står för de större systemen. Om man sen då går vidare till de ytterligare helikopterna som våra Apeat 60 har menat ut i, så är det den här Pelicano för Indra och Tanan för EADS som var den vackraste av allihopa. De här helikopterna som det här mynnar ut i blir egentligen större och större. Tanan, den siktar på en tomvikt på 300 kilo. Pelicano, en maxvikt på 300 kilo. Pelicano, en maxvikt på 200 kilo. Och vi pratade om de här flygtiderna innan och operationerna som kräver 10 timmar och mer. Och det är ju de operationsområdena som de här helikoptrarna sitter in sig på. Jag ska inte gå in på några detaljer från våra prestandaberäkningar och provflygningar, men det är definitivt inom räckhåll att kunna göra de här. Är det samma motor? Det är inte samma motor. Det är olika motorer, både i Pelicano och i Tarantino. Har ni testat någonting med eldrift? Ja, vi har inte testat någonting med eldrift. Annat än på mindre försöksplattformar som är, där vi egentligen köper in standard radiostyrda helikoptrar som är den här storleken, där vi sätter mindre utrustning för utprovning. Systemhistoria. Den här helikoptern har ju varit utsatt för ganska mycket under åren som vi har på och utvecklat den. I och med att vi har haft vår kund nere i Förenade Arabemiraten så har vi stått där väldigt mycket i värmen och slitit med plattformen, och sand och värme har ju satt sin prägel på vår nuvarande design. Att vi flyger i Sverige är ju inga konstigheter, utan det är ju, vi vet ju vilket klimat vi har här. Vi har även utfört marina operationer, och här har vi en fin bild från en markprovanläggning som vi ibland lånar av FMV. Det här kan vi hoppa över. Ja, absolut. När man utvecklar en sån här farkost upp i luften och flyger i bebyggda områden, är det någon sorts godkännande som krävs, eller är det bara det egna ansvaret i företaget? Men det finns någon myndighet eller någon annan som man ska visa upp för att det är tillräckligt bra? Ja. Transportstyrelsen är den som ger oss godkännandet att få flyga. Så det vi gör är ju att beskriva för dem hur vårt system fungerar, vilka säkerhetsaspekter vi tar med, och det kräver att vi har en organisation som ser ut på ett visst sätt. Vi måste ha ansvariga personer på alla poster. Vi måste ha manualer för hur man opererar den. Vi måste ha manualer för hur man genomför underhåll med den. Så att det krävs ganska mycket av oss som organisation för att kunna få flyga. Men inom bebodda områden, i dagsläget så flyger vi ju på avlyst luft och avlyst mark. Så att det är ju inga människor eller bilar eller bostäder under oss när vi flyger. Yes.
Men det betyder att den inte sett fel i flygsammanhang. Den är inte sett fel. Hur är det med redundans på systemet? Intressant fråga. Jag tror vi har någon slide på det också. Jag fick inte svar här faktiskt på min tidigare fråga. Hur många har ni byggt? Vad är det för seriestorlek? Än så länge är det ju i små, väldigt små volymer eftersom vi jobbar mot de här systemintegratörerna som bygger sina plattformar. Det vill säga, det rör sig om en handfull? Ja, ett par händer. 20-tal. Ja. Det kan man ju säga. Byggs en inköpning då? Ja, under det här året så har vi fört över produktionen till Partnertech i Åtvidaberg. Just för att kunna ha beredskapen att snabbt skala upp volymen utifall att det blev en beställning från amerikanska utrikesdepartementet då, eller någon annan kund. Då gjorde vi bedömningen det att vi ska inte i det här läget bygga upp en egen fabrik för produktion, utan då lutar vi oss mot någon som kan klara en sån snabb uppskalning. Jag frågar, den här kärnan är ju rätt så tunga. Det förekommer i världen mycket lättare än att inneha tempelet som är tredjedel så stor. Men det kanske inte fungerar i regler. Vi har inte varit inne på en som är tredjedel så stor. Däremot så är det ju det absolut viktigaste för oss är ju att göra lättningar på helikopter. Att optimera de lösningar som redan finns. Så att vi gör viktbesparingar och därmed då når längre flygtid. Så vi är inte inne på den marknaden där vi är de mindre. Ja, vi kan ju säga det att några av de här tidiga prototyperna var betydligt mindre och lättare idag. Men vi har gjort bedömningen att det krävs ungefär den här storleken. Eller vi tror att den här är en ganska komfortabel storlek. Den går att hantera för en person. Vi kan bära bättre och bättre nyttolast allt eftersom storleken på dem går ner och kvaliteten ökar. Och vi kan ta mer och mer bränsle. Sen finns det andra system som kan vara uppe i kortare tid och göra andra saker. Så att det är ungefär som, vad ska jag köpa för bil? Eller vad ska jag ha för fordon för att transportera? Ja, vad ska du transportera och var ska du och hur mycket och allt sånt. Så att det finns ju många varianter på det här då. Så vi har ju valt att nischa in oss på en hyggligt bra pickup, eller vad vi ska kalla det. Och det kan vi ju även säga då här att... Det var ju en stor växling som skedde här mellan Apeat 55 och Apeat 60. Där det var en stor uppgradering och genomgång av helikoptern. Och innan så var det ett helt egenutvecklat styrsystem som vi har gjort här i Linköping. Men att både bedriva utvecklingen av plattformen och bedriva utvecklingen av styrsystemet blir en för stor uppgift för ett så här litet företag. Så vi valde att köpa in ett styrsystem från ett schweiziskt bolag. Så att jag går in på den detaljen senare. Men det är intressant att veta i alla fall att det skedde en växling här. Och det finns samma förändringar på de här helikopterna då. Som också har annat tänk vad gäller redundans och styrsystemets uppbyggnad i stort. Däremot så är det ju, har vi inte möjlighet att diskutera de lösningarna som våra kunder har, både Indra och IADS. Utan jag kommer idag då prata om vår produkt och hur den ser ut. Du pratade för att det var redundans på datalänken, att det var redundant på datalänken och så. Ja. Hur hanterar du det fall att du kan flyga autonomt men ändå tappar hela datalänken? Det finns... olika alternativ i styrsystemet beroende på under vilka omständigheter man flyger. När vi gör egna provflygningar så kan vi ställa in det så att om vi är osäkra på någon del av plattformen så väljer vi helt enkelt att om man tappar datalänken så väljer vi att terminera den direkt. Sen så kan man välja att ja, det är ju det ena läget och det andra läget är ju att man faktiskt väljer att låta den flyga hem och landa autonomt. Och det är ju det läget som alla kunder kör på. Jag
säger att man måste ha en datalänka, vad betyder då autonom egentligen? Är den autonom eller är den inte autonom? Ja, det där begreppet är ju väldigt intressant. Jag skulle nog snarare använda uttrycket automatiskt. Men vi har möjlighet att operera autonomt. Så vi har den funktionaliteten i styrsystemet att välja att vi inte ska kommunicera, alltså vi förprogrammerar ett uppdrag, men autonomt skulle ju egentligen innebära att den fattar egna beslut då längs med vägen. Och det finns ju viss sån funktionalitet då där kameragimbalen kan välja att följa ett särskilt mål då. Men själva helikopterns styrning i dagsläget så är det ju förprogrammerat fast utan kommunikation till den då, som är det mest autonoma som vi använder. Vi kan ju nämna det att det är säkert flera av er som känner till och kanske några som är inblandade i det också, att det pågår ju mycket forskning, inte minst Linköping, just kring autonoma system, alltså att göra dem mer att kunna ta egna beslut. Och det är någonting som ligger i vårat rör någonstans framöver också då, att farkosterna ska kunna få det mandatet att ta egna beslut inom vissa givna ramar. Det vill säga om det dyker upp något hinder som man har inte förutsett eller någonting annat som inträffar. Det här exemplet visar på att den flög runt och zoomade in så att man kunde läsa namnet på fartyget. Är det en sån grej som man kan göra autonomt? Att man, när man väl har hittat fartyget så liksom hittar man namnet på den? Ja, det skulle den kunna göra. Men den kan inte göra det idag. Utan det var styrt att den, ja, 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 det, det är riktigt. Ja, ett annat exempel som jag kan nämna inom civila sidan, det är ju det här med kraftlinjeinspektion. Och där finns det då system där systemet känner till GPS-koordinaterna på stolparna. Så att när jag flyger längs linjen, och förutom att jag vet var linjen går någonstans också då. Så att när jag tittar på en stolpe så svänger kamerasystemet direkt fram till nästa stolpe så att jag får maximal tid vid varje stolpe och kan titta på installatorerna så länge som möjligt. Vilket är ett problem annars med bemannade system. För då stannar man kanske till vid stolpen och så flyger man vidare och det blir en jobbig operation. Sen kan man ju säga att i den diskussionen så Mikael nämnde här innan att vi har fått mycket med oss när vi har samarbetat med AeroVironment. Och det är ju så alltså att utvecklar man och jobbar med en helikopter här i Linköping så gör vi det på våra premisser och vad vi tror vi ska använda den till. Och våra systemleverantörer ute i Europa har ju också egna erfarenheter. Men när man kommer till ett företag som AeroVironment som har levererat så fruktansvärt många obemannade farkoster till försvaret och använt dem i Afghanistan och Irak så har vi fått upp ögonen för hur man använder det här på ett helt annat sätt. Och i dagsläget så finns det ju funktionalitet i de systemen som vi har hos AeroVironment där man istället för att välja på en karta vart man ska flyga, man struntar ganska mycket i kartan. Det spelar ingen roll var på kartan man är. Däremot så vill man ju se vad kameragivalen ser och man vill kunna styra i den direkt. Så att man klickar istället i bilden på det objektet som man vill följa efter eller styra mot. Och då fattar ju styrsystemet egna beslut kring hur följer vi efter den här på bästa sätt. Så det blir ett samarbete där då. Men det är fortfarande så att det sker ju inte autonomt utan det är ju en person som väljer vad det är man ska följa efter. Så det finns ju autonomitet inbyggt men helt autonomt det begreppet är ju lite. En fråga, de här sensorerna, hur mycket har ni påverkat eller hur mycket behöver ni påverka för att det ska in i systemet? En hel jättemånga sensorer, många är både stora, dyra och så vidare. Det låter bra, men att få in dem i systemet, hur pass aktiva är ni och hur mycket beroende är ni av att en kund väljer? Väldigt lite.
Alltså, vi gör väldigt lite i den frågan. Vi håller koll på marknaden. Vi håller koll på så att vi vet exakt vilka sensorer som finns där. Många kunder kommer till oss och ställer frågan. Mm. Men i de allra flesta fallen så kommer ju kunden med. Det är ju sensorn som de har. Det är plattformen som de inte har. Så de vet ju vad det är de vill, vad de vill ha upp i luften. Då vet ju de hur man ska integrera den också. Det lät lite optimistiskt. Kunde vet nog inte hur man integrerar en sån här. Men okej. Ni är öppna för förslag och ni kan hjälpa till att integrera den. Vi har integrerat ett flertal kameragemaler. Vi gör det ju tillsammans med leverantörerna oftast då. Ja. Mm. Men det är inte en helt trivial uppgift. Det är det inte. Riktigt. Ja. Har man i så fall dubbla datalänkar med navigering och styrning efter sensorerna? Eller? Ja, det är den bilden vi kollar på just nu då. Det här är ett slags... det är en bild där vi ser hur man egentligen kommunicerar med helikoptern. Vi har ju en videolänk. Vi har en länk, en separat länk för att styra kameragimbalen. Och vi har en UF-länk som är själva datalänken från markstationen till styrsystemet. Och sen så har vi då även en backup-pilot när vi flyger i Sverige i under provflygningar. Som är en separat åtgärd som krävs för om det händer någonting med de andra länkarna. Som våra kunder i princip inte använder. Och sen så finns det ju, det här är ju en väldigt intressant sak, för det här är ju precis det som vi inte klarar av att syssla med. Anledningen till att vi måste söka oss till våra samarbetspartners. När väl den här informationen har kommit ner till markstationen, här går vårt gränssnitt. Nu behöver ju den här komma ut till ett större system där andra människor ska kunna se på den här datat. Och man ska kunna dela med sig av informationen på ett annat sätt. Och för att kunna koppla in det här mot de större systemen, då behöver vi ju använda oss av större systemleverantörer som har det som egentligen sin kärnkompetens. Den tunga länken måste vara alltså den som ska skicka över en eller flera eller många sensorers information. Ja. Det är den som är liksom helt dimensionerad. De andra är egentligen ganska enkla. Okej. Okay. Ja. Jag hade lite frågor här borta också. Men om jag förstår rätt så opererar ni bara inom avlysta områden. Det betyder att ni kan inte gå in inom den civila sektorn om jag fattar det här. Vad behöver ni utveckla då för att komma in på den civila marknaden? Ja, alltså... Till exempel de flyguppdrag som vi har gjort, där får vi ju tillstånd att avlysa mark och luft själva. Så att om vi har kontroll över området så får vi operera där. Och det var ju bland annat det som vi gjorde då på Gärstadverken när vi mätte upp deponin här. Så då ser vi till att vi spärrar av vägar och vi håller koll på så att det inte kommer in. Personer in i området och så genomför vi uppdraget. Jag tänker på kraftledningsinspektioner och liknande som är en tidigare. Ja, där krävs ju mycket med förändringar i regelverket. Regelverket måste sättas. Så ni kan inte göra kraftledningsinspektioner idag? Jo, i begränsat omfång. Jag bara måste fråga, det här med kraftledningar dyker alltid upp som till exempel. Vad är det man inspekterar på kraftledningen? Isolatorernas kvalitet, att det inte är så att det blir överslag mellan stolpen och ledningen. Tack. Jag har också undrat en gång i tiden. Alltså, det här med länkar igen. Det är alltså den här videolänken som är man kopplar till den sensorn som man hänger på. Ja. Alla sensorer har en video. En fråga om den här farbrunnen till höger.
Måste han alltid ha helikopter inom synhåll? Ja. Men. I dagsläget under våra begränsade tillstånd. Och för att upprepa det Rasmus sa då, så är det ju så att det där är ju bara under utprovningsfasen. Så att vi levererar inte den funktionaliteten till kunderna, för de ska inte radiostyra de här farkosterna. Men då är det alltså militära kunder du pratar? Alltså... Ja, även en annan civil kund. Ja, okay. Du köper inte radiostyrningsfunktionen. Nej, det förstår jag, men i vilka sammanhang får man operera den i så fall? Ja, det var lite grann det vi var inne på här då. Än så länge då i civila sammanhang i väldigt begränsad omfattning. Men tillräckligt stor omfattning för att man skulle kunna använda för att mäta deponier, bergtäkter, grustag och sådana saker. Eller mindre terrängområden. Och så att det jag sa tidigare här då, det är ju en mängd exempel på saker man kan göra. Och jag påstår inte att vi gör det eller att vi har kunder som gör det idag. Vi har gjort det i viss omfattning en del av det, men det är alltså saker som vi själva och andra ser att ja, men det här borde ju vara alldeles utmärkt verktyg för att göra någonting av det vi nu har nämnt. Finns det länder som ligger som har bättre lagstiftning än vi i Sverige har? Som är mer Det finns något land som har lite generösare lagstiftning och sen finns det några länder som har generösare tolkningar av lagstiftningen. Framförallt om vi kommer ner i Mellanöstern så finns det ju länder där då, exempelvis Förenade Arabemiraten eller Saudiarabien där sheiken kan bestämma att så här gör vi. Finns det någon ambition att den ska klara av att läsa av befintliga DOR och ILS-system för att klara av vissa regler? Ja, jag skulle nog vilja påstå att det är egentligen ingen som kan svara på det då. Jag menar, GPS-landningssystem är inte godkänd i Sverige nu till exempel. Och det är, om den skulle vara, alltså, ska man säga, det krävs ju då att lagstiftningen är så klart som ni har sagt, måste ändras. Men tänker man så att den ska kunna läsa av befintliga biverkningar och alltså landa i en ILS till exempel i dåligt väder och sånt? Nej. Kommer jag ytterligare frågor? Yes. Om man jämför en helikopter och en flygplan i samma storleksordning, de kan bära lika mycket. Hur är prisrelationen? I helikopterlösningen dubbelt så dyr eller? Ja, det är faktiskt en fråga jag inte kan svara på, men jag kan ju intuitivt tro att flygplanslösningen är klart billigare. Om vi pratar i samma storleksordning. Den är relativt sett enklare i konstruktionen. Även om det i sig är ändå en komplicerad produkt. Jag skulle nog säga igen. Egentligen så är det nog marginellt. Ja, det kanske kan det bättre. Ja, jag skulle nog säga för att de flesta av de grundkomponenterna som är dyra finns ju även i ett flygplan. Det är ju användningsområdena som skiljer mest. Så traditionellt är ju helikopter inte helst så mycket dyrare än flygplan i någon mening. Det är ju liksom ingen snack. Det är ju helt andra kostnader för helikopter, helt andra service, alltså aktiv och serviceinsatser. Så att, sen går det inte riktigt jämfört med då, men så är det. Nej, men det är ju helt rätt. I det här sammanhanget också. Ja. Och i avvägningen mellan en fixed wing-lösning och en helikopterlösning så måste ju användningsområdet styra det helt och hållet. Har jag behov av att flyga långsamt och nära saker och ting eller vill jag flyga långt och länge och högt? Så att det är ju olika parametrar. Vad är det man kan göra på ett flygplan egentligen? För det känns som det är ganska begränsat. Vad man kan göra med ett flygplan? Ja, helikoptern har ju ganska många arbetsområden för det. Vad gör de med flygplan? Man kan typ bara filma. Nej, jag har andra sensorer också på ett flygplan naturligtvis.
Vi har ingen exklusivitet på många av de här sensorerna jag nämnde då, men framförallt så... Du kan ju ta en närmare titt på någonting, för då måste du ju... Du kan inte hovra, liksom, då försvinner... Nej, du kan inte hovra, det är ju... Ja. Men du kan flyga generellt sett längre och högre och snabbare. Så det är en avvägning. Vad vill jag göra? Vad är mitt behov? Vill jag ha en skoter eller lastbil? Eller en bil med stripes? Eller? Ja. Jag går vidare lite grann och kollar på... Det här är den Aptid 60 fast med den gamla kåpan. Om man plockar av kåpan då, så ser man det som jag såg tidigare på bilderna. Men när man ser en sån här exploderad vy av den, så ser man grundkomponenterna på ett lite bättre sätt. Och jag tycker det ger en ganska bra bild av enkelheten i systemet för en mekaniker. Just för utbyte av delar. Det som jag egentligen hade tänkt att gå in på här, jag vet inte hur mycket tid vi har här nu, är ju själva styrsystemet i den då. Och eftersom det är datorföreningen som, så hade jag väl tänkt gå in på avioniken och själva styrdatorn lite grann. Avioniken, det är alltså ett single line-system det här. Det finns egentligen ingen redundans inbyggd annat än den som finns där man använder flera sensorer för samma uppgift. Alltså till exempel använder både GPS och kompass för att kunna hitta headingen. Men vi har ingen redundans i servon eller i enstaka sensorer. Däremot så är naturligtvis power supply-systemet helt redundant. Ja, det här betyder ju att det är inte snack om att flyga det här i någonting som ens i närheten av en fotograf. Nej, precis. Det blir de andra bullarna som när man börjar prata om redundans och sådär. Jag vet inte riktigt hur mycket vi ska gå in på det här egentligen. Det är lite information om själva styrsystemet. Vi närmar oss 19.30. Det går bra att röra med en kvart, så jag önskas. Ja, jag vet inte om det går bra för mig. Nej, okej. Okay. Du kanske har... Ja, det är barnvakten bara då. Ja, om ni, vi kan göra så här. Om ni har några avslutande tekniska frågor till Rasmus, så tar vi dem snabbt och sen kan jag vara kvar en liten stund längre och vänta på att jag får p-bot. Jag ställde mig där man inte förstår. Yes. Hur många har blivit nedskjutna? Oj! Det får jag. Nej. Det är jag passar på ändå. Nej, de är ju inte ute i kommersiell drift, om vi får säga så. Så att nedskjutna har de inte blivit. Däremot, intressant nog, så har vi fått förfrågningar på att använda den som ett mål för att testa robotar och annat. Om det skulle komma en kund till er och säga hur ni är på den här, vad säger ni? Det får ni inte göra med den här. Det får ni inte köpa. Nej, det var ganska tidigt satte vi upp de etiska regler och sa att vi kommer själva inte att medverka till att helikoptern bestyckas med beväpning. Däremot så kan det ju vara en komponent i ett system. Alltså ni kan titta på någonting. Det kan vara en del i en eldledningssystem eller någonting sånt. Dessutom är det ganska dumt att beväpna en helikopter. Framförallt när den är så pass liten, för det blir krafter som det blir lite latch, tror jag, om man skulle göra det. Det går naturligtvis att göra, men vi har inget intresse av det. Däremot vår österrikiska kollega eller konkurrent, de har gjort det i något sammanhang. Vad gäller egentligen för att hålla på och titta med kameran på långt håll på folk och fler?
Ja, nej, det finns ju ett regelverk som styr. Du har ju paparazzi-problematiken och sånt också. I USA har det blivit rätt populärt att köpa de här små kvadruppelsakerna för att faktiskt flyga upp och titta in på grannens tomt och såna här saker. Och det är också sånt som vi inte medverkar till. Och jag kan inte redogöra exakt för hur regelverket ser ut. Jag tror att det är ganska olika olika länder. Men det finns ju ett integritetsskydd i det här då. Så att, ja. Det kom ju ett beslut från EU nu om att integritetskränkande filmande är förbjudet. Så att det är så viktigt. Förlåt? Det är kanske lite för dyra för att använda till. Ja. Era samarbetspartners som jag har i environment och de här, hur ställer de sig till exempel bestyckning eller övervakningsfrågor? Det har aldrig varit aktuellt att bestycka dem, inte ens från deras aspekt, utan de ser att det här är en komponent i ett system. Och i det fall det är en kund som kommer till oss eller någon av de här systemetikerna som säger att de vill göra det, så kommer faktiskt inte att tillåta det. De här produkterna klassas som, om man säger det, dual use, alltså när det gäller export. Det vill säga att är det en militär användning, en militär kund, så måste vi ha tillstånd av Inspektionen för strategiska produkter. Och då kan vi ju faktiskt be dem att ge oss inte exporttillstånd på den här applikationen till den här kunden. Om vi ska hitta någon utväg eller en snygg ursäkt då. Men jag tror att vi kan rakryggat säga det, att det där får ni gå och köpa av någon annan i så fall. Marknaden är nog tillräckligt stor för oss ändå. Jag visade en bild i början där det var en gubbe som var ute och rastade. Ja. Den var tagen på 5 kilometer. Ja. Hur går insiktningen till? Jag menar, det är väldigt lite och så är man ju i bild. Ja, i det fallet, det där är en bild som jag har fått av en kollega då, så utgår jag från att man har haft någon form av koordinat i att i det här området så ska vi titta. Och då svänger du in ganska snabbt och sen så zoomar du in och så börjar du se detaljer. Nej, i det fallet, nej, den har inte gått på att se var det finns någon värmekälla någonstans. Men det kan du ju använda också, det finns ju sådana system. Linköping är ju kända för sin bildbehandlingsteknik. Jag ser att det är några ansikten jag känner igen som har varit med i den branschen länge. Jag tittade på några av inpekningarna. En lucka som fick på mitten där. Ja, just det. Händer någonting i den luckan? Ja, sagt målföljning, måldetektering. Eller är den bara en hjälp för... Nej, det beror på vilken sensor det är. Ja, det finns. På och ja. Det finns ju tracking-funktioner finns ju i alla kameragimaler. Mm. Det krävs för att man ska kunna få en stabil bild och kunna följa ett mål. Så är det. Jo, det var rör som var lite speciellt på sina ställen. Ja. Ja. Mm. Ja. Ska vi så att vi tar en sista fråga till Rasmus i alla fall? Ja. Så får du springa samman. Ja, det var en teknisk fråga. Jag vet inte om den här frågan är direkt till Rasmus eller Mikael. Jag tänkte så här. Ibland så visar ni den här autonoma landningen och sen att man kommer starten. Och sen berättar ni att det var så lätt att byta sensorer. Sen är framför att den kan komma och landa till exempel på en båt i hårt väder och så byts automatiskt sensorn av något system med tankning och sen startar den utan att besättningen behöver gå ut på operationen. Finns det sådana möjligheter? Ja, det tycker jag att det borde göra. Vi är ju inte där än på något sätt, men varför inte? Men det är fullt möjligt, men i praktiken så är det inte så man använder det. Men i praktiken så finns det ju möjlighet att kunna byta ut sensorn på fält till en annan som är mer lämplig för just det uppdraget som man ska göra. Jag tänkte mer om någon robot som byter de där. Ja, ja. Utan att det är någon man, någon person. Ja, jag är en sån här person, jag ser ju inte problemet, jag ser bara möjligheterna. Så där tycker jag är en kul grej. Det är klart att det går att göra. Men när bilen kom så var det någon färgbuss med röd flagga som gick framför och sa att här kommer en vagn utan hästar.
Och idag så kör vi 300 knyck om vi vill och vi kör långt och länge. Så att det är klart att vi ska kunna göra någonting sånt så småningom. Det dröjer ett par år till. Jag måste tacka för mig. Nu går tekniken hem. Det kan vara så att jag är kvar här om det är någon som har några frågor. Så. Om du inte är rädd för p-boten där då. Nej, det är kanske redan kört. Men det får jag ta, det var mitt fel. Så att... Ja, om vi har fler frågor till Mikael så kör på. Så... Tack så mycket Rasmus för din medverkan. Tack. Och tack alla ni som har varit här ikväll också. Som sagt, vi kan fortsätta prata en liten stund till. De stänger klockan 8 här så vi måste börja möblera i ordning lite alldeles strax. Men några frågor till finns det säkert tid för. Vi kör igång i vår igen med föreläsningen. Det var sista för året. Så kolla på datamuseet.se för kommande evenemang. Välkomna tillbaka. Jag vet faktiskt att det är absolut inte lika bra.